Jag sitter här med ett litet skydd, ett litet hölje då. Som jag då har tvingats äta nästan 2 liter glass då från GB för att få till det här regnskyddet. Men vad gör man inte då för viltforskningen? Och jag tänkte jag skulle visa lite grann vad det är för en typ av kamera och hur den fungerar då. Men denna har jag hittat en enkel lösning här genom att sätta ett litet skydd som gör att vatten och sådan inte hamnar på kameran. Målat den lite då i kamouflagefärg, även om färgen då har flagnat lite på denna gula kartongen kan jag se. Invändigt här i denna så har vi en liten vit lapp. Där står lite grann mina kontaktuppgifter. Om någon skulle komma förbi och vill jag få kontakt med mig. Det står också syftet då med den här kameran och varför den sitter där den sitter då. Kameran sitter också på ett ställe där det inte rör sig några människor. Så den sitter mitt ute på skogen där det inte finns några promenadstråk och ingenting sådant. Den här grejen som ni ser här, det är en så kallad PIR-sensor. Det är en sensor då som reagerar på rörelse, så att kommer något djur eller sådant som rör sig framför kameran så kommer det att sensorn känna av det, så kommer kameran att triggas igång. Här har du själva linsen, kameralinsen då. Här uppe och här nere har du 2 olika sektioner med då IR-LED-lampor då. Och det innebär att man kan ta bilder även när det är becksvart. När att viltet är tämligen ostört och märker inte av att då när det tas bilder eller videosekvenser. Då ska vi öppna själva kameran och det gör man då på detta viset genom att man öppnar det här, snäpper upp den här lilla luckan då va. Det har ju då som en kraftkälla då vanliga AA-batterier. Det är en relativt energisnål kamera detta. Här sitter en liten display som ni ser. Där kan man då få en liten förhandsvisning av vad som har fastnat då på kameran. Uttag här då för ett litet vanligt sånt här minneskort. Vanligt SD-kort. Här har jag en som är på 16 GB. Och sen har du då en knapp här som... Där du reglerar då, där du sätter igång och stänger av kameran då. Och det är en relativt billig kamera. Den här har kostat runt 1000-lappen har jag för mig. Det jag kan säga om denna är att den är då icke-sändande. Utan den här måste du gå ut och då vittja minneskortet och plocka den det då va. Så att det är inga avancerade grejer, det är inga dyra grejer utan det är väldigt enkelt allting då va. Jag har haft den här cirka 1 års tid då har jag använt denna ute på skogen. Och jag kan väl säga så här att generellt sett är jag ganska nöjd. Jag tycker den har varit stabil i sin funktion. Den har varit väldigt enkel. Det har inte varit några stora problem med den överhuvudtaget. Och den tar hyggliga bilder. Givetvis då, som man brukar säga, så kan man alltid önska lite mindre brus i bilderna och lite mer skärpa. Och sådant. Okej, då tänkte jag nu att vi i realtid här faktiskt skulle titta på det här minneskortet och se om det har fastnat någonting under den senaste veckan. Jag då startar upp kameran och tittar på displayen. Ska vi se här. Och vad har hänt under denna veckan? Jag ser att jag har 332 bilder och videos då ute på den här displayen. Och jag ser direkt här att här har vi haft besök av en älg. Och jag scrollar vidare här i materialet och så ska vi titta. Och här ser jag direkt då att här har vi haft en rejäl älgetjur. Roligt att se. Opsan, vad hela friden var det för någonting? Ja, då ser jag här att vi har haft ett litet vildsvin då på besök också. Under veckan då. Och där var jag på bild också. Det händer saker ute på Smålandsskogen och jag skulle också vilja slå ett slag då för de här viltkamerorna som är ett fantastiskt verktyg för jägare att inventera vad som finns på markerna.
att kul att ni ville hänga med och titta på detta. Och jag hoppas att vi ses framåt på kanalen.